vara mycket resor på äventyr. Ja, spännande. Vilken bra lapp. Ska jag läsa vad som står på min? Ja. Okej, då ska vi se här. Men vilken härlig lapp. Kram på dig, Johan Söderlund. Din sommar kommer alltid... Det kommer att bli bra. Och så love. Gud vad fin. Jättefin. Tack för den. Nu ska jag läsa min. Och en efterrätt. Helly, din sommar kommer att handla om... handla om camping. Mm. Vilka fina lappar. Och nu blir det efterrätt. Nu får vi äta den. Vänta. De alla... Klippen. Att vi sätter på tvn? Ja. Okej, okay. Vad är det för favoritklipp du har nu, Manfred? Chewbacca, de små... Menar du Angry Birds Star Wars-klippet? Ja. Okej, okay. Med alla karaktärer. Vi ser på videon. Karaktärer. Alla karaktärer. Alla karaktärer. Wow, jag ser på videon. Okej,